Mustaschkampen 2020. År 2020 är sjätte gången som Prostatacancerförbundet arrangerar Mustaschkampen. Varje år medverkar cirka 500 företag, 27 prostatacancerföreningar och mängder med organisationer och idrottsklubbar. Varje år är det många som utför ett viktigt arbete av ideell sort. Och i år utser Prostatacancerförbundet Martin Krzyzinski som årets insats. Han har bland annat med stort personligt engagemang tagit fram 33 filmer som handlar om mustaschkampen, viktigaste frågor, och han har engagerat profiler som Björn Ranelid, Mat-Tina, Jimmy Durmats, Kristin Kaspersson, Robert Söderling och flera. Och motiverat, som också har motiverat att ta PSA-prov. I kampanjen också så har man också tagit fram BCAA-drycken som för mustaschkampen, vilket ju har blivit en succé. Martin har inspirerat företag som Porsche att gå med i kampen, ordnat event och aktivt bidragit med artiklar till mustaschkampen. Prostatacancerförbundet tackar Martin Krzyzinski för ett viktigt arbete och mycket kreativt som också vi kommer att nominera till årets eldsjäl. Stort tack för den här fina utmärkelsen. Tack snälla. Och här, en tavla. En tavla. Tack snälla tack. För den här. Jag skulle vilja bara säga några korta ord att det här är inte bara jag som har gjort det här eller mitt företag eller vårt företag First Class Brands, utan alla de här människorna, ni namngav ett par av dem, men utan alla de här starka rösterna så hade jag faktiskt inte kunnat göra det här. Det var som jag sa till er kollega tidigare, att om alla hade gjort lite grann så blir det väldigt mycket. Men här gjorde visserligen väldigt många väldigt mycket, och det blev ju extremt mycket. Så att, tack så jättemycket för den här utmärkelsen. Jag hade gärna velat dela den med samtliga 30 plus personer, min kameraman och hela min personal på First Class Brand. Så att utan alla de här människorna så hade det här inte varit möjligt. Men återigen, tack från mig och från alla medverkande och från hela min personal, hela bolaget. Tack snälla. Tack själv.